fan, vad är det här? Ah, fuck! Växeln, hallå, hallå, hallå. Växeln, hallå, hallå. Fröken, hallå, hallå, hallå. Koppla mig till 22. Fan, kom upp dit då. Fan, kom upp dit då. Jävla spel alltså. Röv, kunde man flyga därifrån? Fan också! What was they thinking? Hur fan ska man komma upp dit nu då? Jävla spel! Man behöver releasa! Herregud, can't be serious. God. Jag får ju ryck alltså! Vilket jävla skitspel. Det här är andra stället. Vitto jänkevärt, Berkele, satana, excellent. Release! Are you kidding me? Fuck, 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 fucking fuck! Gud, det här. Fan, så ska man 10 minuters restsjuka. Vilken belöning det var, skiter i det. Det är billigt det här. 119 guld, tack för det. Ditt lilla äckel! Agro, agro, agro! Åh, jag får ju ryck alltså! Lägg ner. Ta en healing mech. Gungeligungeligung! Flyga drake. Baseball bat or something. I don't know. I had enough of this shit. Total biscuits went... Biscuity... Went live. Headless Horseman's Mount, look at me. Beep, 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 beep.